Idag är torsdag och min syster är här på Roblox. Säg hej. Lea. Det är min syster. Vi har köpt en rocker. Vi har fått en rocker av min mormor. Så vi har Okej, nu ska jag rocka som en rockstjärna. Okej, så. Och vi är då vid torsdagen. Vi ska buss. Vi har varit i Malmö och vi gick till Malmö när vi var 11 och nu är klockan kanske 10:09. Så vi väntar på buss nu och det ska komma typ om 4 minuter till. Sen kommer bussen så. Och jag kan inte filma bak för att där sitter i skolan. Så är vi på tågsamhället och jag kommer se snabba bilder på det. Hej då! Lever det livs. Så där är ett tågsamhället. Så hej då! Då är klockan så hej då!